DJ, ska vi slå vad? Åh, slå vad? Jag älskar slå vad. Okej, Krona så får du göra alla våra sysslor. Klave så går jag och behöver inte göra någonting. Förstår jag det här rätt? Du säger att om det blir Krona får jag göra alla våra sysslor. Och blir det Klave behöver inte du göra någonting. Haha, kom igen! Vad nu då? Hoppas du är redo att utses till förlorare. Ja, oh, jag är redo. Men ingen fusk nu, okej? Okay? Vinnare behöver inte fuska, Cole. Nästan! Cole! Hjälp mig lite! Oj, oj, försiktig! Här är den! Klave! Men du sa ju att blev det Klave så... Åh, nu fattar jag vad du gjorde.